Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Håkan Mild, vi står här på träningsarenan i Dubnica och förbereder oss inför morgondagens match i Europa League. Om vi jämför Europa League-kval med Allsvenskan, vad är det som skiljer sig både på planen och utanför planen? Nej, egentligen så ska det inte vara speciellt mycket som skiljer sig. Man är i ett annat land, ett annat språk. Jag tror att för klubbarna så betyder det oerhört mycket. Det är ganska mycket pengar involverat och jag tror att alla föreningar vill lyckas ute i Europa. Så att det blir väl en lite mer edge på det hela som gör att det blir lite mer allvar kan man väl tycka. Men det, samtidigt så ska ju varje match i Allsvenskan vara lika stort allvar. Men visst är det när man spelar i ett annat land och mot kanske ett annat spelsätt med mera som gör att det blir lite speciellt. Om vi tar det då du kommer in på själva planen under matchen, hur skiljer sig den här typen av match jämfört med de allsvenska? Jag tror nog att vi är lite snällare i Allsvenskan kanske. Sen är det så att man känner sina spelare väldigt väl och man har mött dem här en väldigt massa gånger, de här har man inte mött förut, så det är klart att det blir annorlunda. Det är ju klart en tryggare värld i Allsvenskan och en annan miljö helt klart. Din roll som sportchef, vi har halva säsongen av Allsvenskan har gått. Hur mycket fokus har du på innevarande säsong och hur mycket tittar du redan nu på till exempel nästa år, 2014? Man tittar väldigt mycket på 2014 och sen är det klart att som det ser ut nu i de flesta lagen så är det ganska volatilt och spelare kommer och spelare går, så att det är en ständig process skulle jag vilja säga från januari till december att man tittar på nuvarande år och nästa år. Du har nu sett ditt senaste nyförvärv Lasse Vibe i 90 minuter i skarpt läge. Vad är ditt första intryck av honom? Jag gjorde en väldigt bra match tycker jag mot Trenchin hemma. Och det som vi har köpt han för tyckte jag att han gjorde. Så att det ser väldigt spännande ut med honom och Tobbe och Robin där framme. Så att det blir intressant att följa. Du, med tanke på skadeläget och så, Håkan, hur ser du på truppens antal och de spelare som finns tillgängliga? Behöver det förstärkas? Truppens antal tycker jag är helt okej. Men det är klart, när vi har så pass mycket skador som vi har så blir det ju det blir tufft. För det är ett fåtal som får bära ett väldigt tungt lass. Och det är klart att vi tittar på om vi behöver ta in någon ny eller inte. Och det är naturligtvis att göra med när kommer killarna tillbaka, hur lång tid tar det, och där är ju får man ha en dialog med medicinska teamet vad man tror, och sen så naturligtvis så ska det vara möjligt att ta in en spelare som ska tillföra. Och så det är ekonomi i det hela också, så att det finns många olika parametrar, men det är helt klart att vi tittar på det.